Gaio, Gaio. Som igen. Ja, det är, man vet ju aldrig vad det är för någonting är. Därför tog jag ju jättemånga. Och fick jag hand? Jag hoppas det är någon som du inte har. Jag har fått några som är lika. Ja, men så blir det. Att det blir dubbletter på vissa. Okay.